drömde en mardröm om dig i natt. Jag drömde att du inte hade några ben. Du kom hem en dag så hade dina ben trillat av och så hade någon satt repstumpar istället för ben på dig. Så du sprang runt på små repstumpar. Oj! Klumpis. Gulligs. Jag tänkte på att jag gjorde en video om ett lite svårare ämne igår och det känns som att jag kanske gömmer mig lite grann själv bakom en viss här självdistans, typ man är uppvuxen på 90-talet när allting var liksom lite ironiskt och när jag svarar på kommentarer så kanske jag stöter ifrån mig saker lite på ett ironiskt sätt också, jag vet inte riktigt. Men det är väl också skillnad på att prata om privata saker och personliga saker. Fast det är personliga saker. Det är inte privat riktigt. Det är liksom inte specifikt. Nej, jag vet inte. Jag bryr mig inte så mycket. Hoppas ni har det bra i alla fall. Jag vaknade i natt av mardrömmen men jag skulle ändå gå upp. Och sen så jobbade jag mellan 3 och 7. Och sen åkte jag hem. Teatris. Sov lite grann. Kokade mitt kaffe. Det blåste massa. Nu var det ett litet tag sedan jag hade de här svintidiga passen, eller jag har klarat mig undan från dem ett litet tag så att jag sluppit lida så himla mycket, men jag vaknade 3:30 i natt. Jag skulle börja 3:30. Om man har ett sånt pass varje vecka, vilket jag har haft ibland, så är man ju jetlaggad helt och hållet minst en gång i veckan. Men att spendera sina dagar jetlaggad med att sova och springa och ta ett dopp är inte så dumt ändå, men att få någonting gjort. Alltså jag brukar knappt bli rädd när jag är i skogen, men det och när jag sprang genom skogen så knakade och brakade precis överallt så bara... ramlade kameran dessutom. Nu går jag in och torkar mig, Atris. Sen måste jag fixa lite ved också. För att vi är slut. Vi har slut igen, som alltid. Nu ligger jag här igen. Atris ligger där uppe. Och jag har klippt vloggen. Men inte så mycket mer orkar man göra. Kanske. Det är nog bara så där.
kanske om jag somnar till lite grann igen, att jag orkar gå upp och göra någonting mer. Men ibland så kan jag behöva dricka kaffe en gång till då, och eller dricka te kanske, för att komma i fas igen. Hur dealar ni med jetlag? Hur gör ni med jetlag? Klarar ni er på något vis? Ni kanske inte har såna jobb som jetlaggar er varje vecka. Mish.